Hej! Hej och välkommen till DD's Garage. Idag ska vi kolla på min sommarcykel. Som jag har haft väldigt, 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 väldigt många år. Man kan inte alltid åka bil eller moped dit man ska. Så att det är jättebra med en sommarcykel, om man kan säga så. Ja, jag tog upp den från källaren. Blåst i luft i både bakdäcket och framdäcket och allting verkar funka bra. Så ställde jag den i cykelstället utanför. Sen på kvällen då small det till ifrån framdäcket. Då var det slut på luft där. Sen tog jag ut den ifrån cykelstället och kollade lite. Ja, kände direkt det var ingenting jag kunde göra. Så ställde jag tillbaka den igen. Och då började jag pysa ifrån bakdäcket. Så att ja, det funkar både bak och fram på cykeln. Så jag tänkte att vi skulle fixa det lite idag. För att som sagt, en sommarcykel, det måste man ha. Det är ett måste. Den är jättebra när man behöver den. Så att vi börjar väl lite smått med att titta på den. Det är som sagt, det är en gammal cykel som ja, jag har bytt lite grejer på när grejen har satt det var helt slut. Så det är eller ja, det var länge sedan jag bytte. Det är väl, är det 10 år sedan jag satt på nya fälgar bak och fram. Och sen när tramporna bytt, styret bytt. Sen tror jag inte det bytt någonting mer på den. Ja, i vilket fall som helst, vi måste fixa den. Och gillar du min sommarcykel och filmen, kom ihåg att ge filmen en tumme upp. Och ja, följer du inte, jag är jättegärna det. Men nu måste vi fixa cykeln så att, ja, kom igen. Ja, och en liten kik på cykeln då. Ja, det är en riktigt god gammal cykel. Jag har faktiskt ingen namn på den. Jag har faktiskt ingen aning om vad den heter. Det är i alla fall min sommarcykel. Och som sagt, det jag har bytt, det är hjulet bak, Lenovo alltihop. Satt på en treväxlat, för det gamla hjulet gick så här och fanns ingen bakbroms. Så då satt jag på en ny fälg med växlar som handväxel. Och fälgen fram är också ny, för den var ganska stora rosthål i var det, så det var jättesvårt att få det till att hålla luft. Och då fick jag, så ja, det satt nu alla redan frambroms på den gamla. Jag kommer inte ihåg, men nu sitter det i alla fall en frambroms. Men ja, problemet är ju det här. Bak läcker det inte lika mycket som fram. Men ja, vi börjar väl lite smått med att palla upp eller dra ner cykeln bak så vi får upp framhjulet i luften. Sen börjar vi. Ja, och kom igen! Ja, då har vi ju frambromsen här. På den här modellen kan man kroka ut den. Det kan man göra. Så.
Sen efter att det är frambroms på, då sitter framdäcket fast här i. Sen vi lyckas få bort den här. Det är lite trångt åt fingrarna här. Inte om det räcker. Eller måste jag ta bort den helt. Det är problem att få tillbaka den. Jag vet, jag hade det för många år sedan. Ja, det kanske det går. Den sitter upp under. Så det är när du bromsar och håller den emot. Så inte navet snurrar runt. Ja, sen ska den och den lossas i alla fall. Då får vi se om vi får ut framdäcket. Åh, men du. Jag tror att jag tar bort dem här helt faktiskt. Så där ja. Sen på den här har jag ju framlyse så det sitter någon laddgrej inne i här. Så att ja, vi plockar bort slangen och däcket. Ja, nu har jag letat efter mina däckjärn till cykel. Men ja, de är borta. Jag har tappat bort dem. Så att jag kommer att använda skruvmejslar. Inte rätt, men vad gör man om man inte hittar det man ska ha? Så att ja, jag kommer att använda skruvmejslar. Men ni ska inte göra så. Men jag kommer att göra så. Ska bara hämta dem. Ja, då ser vi om vi kan få isär det här. Ja, nu är slangen ute. Och som jag sa, det small till ganska skapligt. Därifrån. Ända fram dit gick den sönder. Så att Den har gjort sitt. Ja, bra jobbat. Undra om det är någonting i fälgen som har gjort det. Jag tror jag tar av däcket helt. Så där. Nej, ingenting. Och sen är det dags med en ny slang till framdäcket i alla fall. Det känns som den gamla har gjort sitt.
Sen blåser vi lite, lite luft i slangen, gör vi. Då försöker vi att trycka in däcket i fällbanan. Sen vi lyckas att få på det utan att använda skruvmätarna. Så där ja. Sen kollar vi så ventilen sitter så rakt som möjligt. Ja, får se. Sen står det här på däcket, då står det 4,5 bar eller 65 PSI. Tyckte det känns lite mycket, men det är klart cykeln rullar lätt då. Men tror vi börjar med 3 bar till att börja med. Sen kan man alltid fylla på mer sen. Ja, jag tror det räcker för stunden i alla fall. Ja. Ja, när man monterar det. De jag ska ta bort. Den här plastbiten som sitter här och skramlar, den är ändå trasig. Då såg det mycket finare ut, eller ja. Ja, vi monterar det. Vi ser då om vi lyckas att få tillbaka alla grejer igen. Jag bara släppa ner cykeln så det får stå på framhjulet. Undrar var det skrapa i någonstans. Ja, de här fälgarna här är lite krokiga de med. Men är inte lika krokiga och dåliga som den som satt där. Ja, jag tror det räcker med luft. Sen ska den dras åt. Ska man lyckas med det här då? Och sen frambromsen. Ja, då var det klart. Ska jag bara koppla in lyset igen. Den sitter borta här. Ja, då var framhjulet klart. Ja, det var ingen dålig
Smäll var det inte. Ja, den här är slut på riktigt. Ja, dags att kolla på bakhjulet. Ja, ta bort bromsarmen här. Jopp, dags att ta bort växel. Ja, armen, huset. Nu är den i ettans växel. Tvåan och trean. När du ställer in den sen ska det vara i tvåans växel. Då ska den här gula linjen ligga här. Så först så skjuter du på den ordentligt. Sen gör du finjustering här. Men eftersom den sitter här redan, då är det bara att släppa på den. Och sen drar man av alltihop. Sen stoppar man tillbaka den igen. Ja, och sen vi får bort det här då. Ja, på den här modellen där går slitsen utåt, ditåt på nya. Cyklar du går den in ifrån det hållet, då måste du fram med däcket för att få ut det. Men på den här gamla modellen, då går det bakifrån och in. Som sagt, jag har ingen aning om vad cykeln heter. Det sitter tyvärr inget märke här framme med mer. Om det är någon som har någon aning om vad den kan heta eller vad det får modell, då får du med. Gärna skriva det i kommentarsfältet. Men vi tar bort bakdäcket. Eller fälgen. Så vi lyckas med det här då. Ja, det gick ju bra. Ja, ta ut slangen. Ja, se om jag kan hålla på här och få bort slangen. Ja, det var inte mycket luft kvar i det här. Men det här är det minsta bara att pyspunka på. Den fram, det var rejält. Så den här slangen, ja, det hade säkert gått att laga. Men den är gammal. Den har ju, ja, den måste vara 10 år gammal slangen, så att då kan man lika väl byta när jag ändå håller på. Ja, hämta den ännu. Sen blåser vi lite luft.
Då nästan snart det är dags att byta däck också. Det verkar... Ah, de går nog många mil till. Det här är jag nu tvungen att använda skruvmejsel. Jag vill helst inte... Ja. Lite hjälp här kanske. Så. Den kollar så ventilen sitter rakt. Ja, vi kör väl i. Vi kör väl i 3 bar i det här också då. Vi ser vad som händer. Där. Ja. Ska vi montera det bara? Är det frågan är om... Nej. Inte sätta dit kedjan än. Det var det väldigt trångt här. Jag kanske skulle vänta med att blåsa upp däcket. Nej, så det. Och jo, det är den. Där var den. Eller om man får däcket så rakt som möjligt. Spänna upp kedjan lite. Sen kollar man mot ramen. Ja, det skrapar inte i någonstans. Vad drar vi åt då? Och sen dra åt bromsarmen också. Det får man inte glömma bort. Ja, och sen dit med den här lilla tryckpinnen. Som trycker på... växelnavet här inne. Och sen på med den här. Den kan sitta på många olika sätt. Om man vill. Kan sitta så och så. Men man ska helst sitta så rakt som möjligt. Och det... Ja, sen drar vi åt den här då. Så. Den kollar vi. Tvåans växel, trean. Tvåan, ettan. Tvåan, trean. Ja, den verkar hamna mitt i, så det är bra. Undra var jag la. Den här får vi inte glömma bort. Annars så kommer det in smuts i ventilen. Ja, det blev hur bra som helst. Ja. Det var skönt att veta att nu funkar min sommarcykel.
Och gillar du filmen, glöm inte bort att ge den en tumme upp. Så att, kom igen! Ja, gör det gick ju bra det här. Nu håller sommarcykeln lyft så jag kan använda den när jag behöver den. Det känns skönt i alla fall att veta att den kommer att funka. Och gillar du filmen? Ja, glöm inte bort att ge den en tumme upp. Och följer det inte, gör jättegärna det. Det är gratis, det kostar absolut ingenting. Och det hjälper att göra det. Men ja, jag är jättenöjd att min cykel håller luft nu. Så att jag kan använda den. Ja, då är det dags för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!